Vem är du? Jag är Döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Jag har sett på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack? Det är min sak. Jag vet. Villkoret är att jag får leva så länge jag står i mål. Spelar jag det matt, följer du mig. Det finns inte.